Hej och välkommen till en ny video på kanalen! Yes! Välkomna tillbaka till kaoset. Vi ber om ursäkt att det var ett tag sedan vi la upp en video, men just nu så är det så mycket vi måste göra, så mycket vi måste fixa, förbereda och sånt för bebis. Mm. Och vi försöker vila så mycket som möjligt, men jag blir så sjukt rastlös att jag bara klättrar på väggarna. Nej, du gör mer än att klättra på väggarna. Igår blåste upp en sån här rosa boll och satt i 2 timmar. Pep. Alltså du var så jobbig så jag visste inte, som bara vi gör någonting. Och sen direkt när jag kom så här, vet du, med något spel eller något vi skulle göra, vi gör något nytt. Ja, men jag känner så här, jag egentligen har jag inte energi, men jag är så alltså uttråkad att jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag förstår det. Just nu så har du ju ett väldigt tungt paket som hänger på magen. Mm-hmm. Nu hänger ju magen nästan under musen. Va? Ja, men nästan. Ja, men först var det så här, sen vart det så och nu under musen. Nu ser det ju ut som att bebis har gjort sig redo för avfärd ut. Ja, men det kan jag hålla med om. Det ser det ut så. Hur långt kan det vara kvar? En vecka? Jag tror ju du, men jag tror ju fortfarande att vi går över tiden. Men fasen alltså, jag vill bara sätta igång allting. Men vad är tiden? För vi är båda överens om att vi har ju hela tiden fått olika besked vilken vecka du är i. Mm. Ena gången är det en fram, ena är det en bak. Mm. Och vi har hela tiden trott att du ska föda den 9 oktober, att du var en vecka före. Mm. Vilket betyder att det är inte långt kvar. Bra uträknat. Ja, tack så mycket. Drog du hela den där saken för att bara säga att det inte var långt kvar? Ja, men i alla fall, vi har samlats här idag för att göra en challenge. Vi gjorde en tidigare, finns länk i beskrivningen, där vi gjorde en liten föräldrachallenge som gjorde bäst födelsedagstårta. Och när det är challenge så är det krig. Och nu ska vi ta reda på vem är den bästa föräldern. Vi går vidare i detta. Och du vann ju den här tårtchallengen, mm. Men det var inte mycket. Okay. Men det var en fin tårta. Mm. Och nu idag så ska vi ta reda på vem utav oss som kan känna igen barnmat lättast helt enkelt. Vi ska gissa barnmat. Mm. Och den som kommer sist är en riktigt urusel förälder och borde skämmas och borde aldrig skaffa barn. Är det så? Nästan. Det blir lite jobbigt då, som att vårat barn är ju gemensamt liksom. Ja, får man ensam vårdnad då? Yes, man får ensam. Den som förlorar den här challengen får ensam vårdnad om bebisen. Nej, tvärtom. Den som vinner får ensam vårdnad. Men i alla fall, reglerna är enkla. Vi har 18 stycken sorter här framför oss utan barnmat, mellanmål, puréaktigt. Mm. Vi kommer välja ut 5 stycken var. Ja. Utav de här. Och det här är omöjligt att gissa, så vi måste få se innan vad vi har att gissa ifrån. Men det är ju som sagt var 18 stycken att välja mellan. Vi kommer välja ut 5 var. Jag tänker att vi läser upp alla till att börja med. Ja. Yeah. På högerkanten har vi lasagne. Den här hoppas jag att jag får, för att jag tror att jag skulle faktiskt kunna tycka om den här. Men sen är det ju, hur smakar lasagne i barnmat? Mm, exakt. Grejen med det här är ju att barnmat i sig är typ inga kryddor i. Och så är det helt överkokt, så allting kommer förmodligen smaka nästan likadant. Ja. Och jag har här då Katrin Plomman. Vilken konstig röst du fick. Men jag är så rädd för den här. I alla fall, andra från höger, så har vi en Tex-Mex-gryta. Och i och med att du sa att det, liksom, det är okryddat här, så undrar jag om det här verkligen smakar Tex-Mex-gryta. Och här har vi då medelhavsgratäng. Och jag känner så här, det står inte vad som innehåller. Det står liksom inte potatis eller vad det nu ska stå. Vet du vad jag tänker på när jag tänker på Medelhavet? Nej. Saltvatten. Så förmodligen kommer det smaka saltvatten. Det är bara saltvatten. Det är bara saltvatten. Här har vi då en kalops med potatis som har en ytterst konstig färg. Ja. Snälla, välj inte den åt mig. Snälla. Shit, alltså jag ryser. Den här ser inte god ut alls. Tagliatelle och grönsaker. Jag hatar grönsaker, så snälla, ge mig ingenting med massa grönsaker. Jag tror inte vi kommer gilla någonting av det här, om jag ska vara ärlig. Är det så illa? Ja. Här har jag då, den här vill jag inte ha. Dill risotto med morot och lax. Nej, det här låter alltså inte gott alltså. Den här kanske? Den där kan jag nog ta. Apelsin, äpple och banan. Det är en puré alltså. En puré? Mm, jag tror ju puréerna är godast faktiskt. Nu ska jag ta din favorit. Jag vet, den här du tjatat om. Jonna till och med försökt smyga äta upp den här. Jag har fått liksom... Här har vi då i alla fall yoghurt med päron och banan. Mm, alltså det låter så gott. Du fattar att du inte kommer få den, va? Ja, men då sparar jag den sen. Det blir kvällsmaten. Men det blir lite spännande, för man vill ju ta något äckligt åt den andra. Men då finns ju risken att man vet precis vad det är. Ja, så man ska egentligen ta något som är svårt. Här då? Här är jag potatis och torsk. Potatismos till och med. Potatismos och torsk. Mm. Jag har persika, äpple och päron. Det är väl någon puré av något slag. Låter ganska gott på förhand. Mm-hmm. Det gör det faktiskt. Och här har vi
köttbullar med lingon. Yeah. Har de alltså malt ner köttbullarna då? Ja, och lingonen och blandat ihop. Här har vi då kiwi, äpple och päronpuré. Mhm. Jag kan gärna ta alla puréer, känner jag. Det kommer du inte få. Nej, såklart inte. Och här har vi pasta bolognese. Den tror jag att jag inte hade gillat, för den hade inte smakat som den skulle. Nej. Men annars hade jag ju gillat det. Annars hade det varit din favorit. Här har vi så mycket som spaghetti, tomat och mozzarella. Och här fattar ni ju, det är därför vi måste läsa upp innan. Man bara, det här är nog spaghetti, tomat och mozzarella. Vi hade aldrig kunnat gissa det. Det hade inte hänt. Okej, och här har vi fiskgratäng med potatis och torsk. Ah. Alltså jag gillar ju fisk, men jag känner att... Ja, jag vet inte om de här kommer vara så goda. Men i alla fall, här har vi veggie, macaroni och cheese. Det ser inte ut. Vad beskriver det där ansiktsuttrycket? Berätta för tittarna, vad var det? Hela ansiktet bara vred sig på det. Ja, men typ att makaroner, då har de ju mosat makaronerna. Och den har ju ingen cheesefärg, så vad kommer den där färgen ifrån? Du såg lite ut som Voldemort när hans trollstav är trasig. Han bara så här, shit, den funkar inte. Ja, men det såg bara... Sista? Ja. Nudlar, grönsaker och skinka. Ooh. Yay! Det låter jamie, som en kombo som man bara, den här vill jag verkligen ha. Okej, då vet ni alla smaker, vi vet smakerna. Då kommer det gå till så här, sten, sax, påse, vem som börjar. 1, 2, 3. Okej, då börjar jag. Fan, jag behåller brillorna på. Och det är alltså 5 sorter. Får, ja, den som har mest rätt. Bäst av 5. Okej. Okej, jag kör lite Ole Dole här, eller? Du får göra eller, som nej, du vill. Nej, vet du vad? Jag tror att jag vill... Jag blir så pirrig. Vad är du pirrig för? Okej, har du något redo åt mig? Buff, vad händer? Så. Gud, jag var så svettig. Alltså, det här är så, jag blir fan kallsvettig, alltså, för jag gillar inte skumma smaker i skumma burkar, och det vet du. Ja, men det där, vad gör du? Luktar det så illa? Jag tror inte ens våran bebis vill äta den här. Okej? Okay. Du kör inte bara in den i munnen. Ge mig skeden så att jag får absolut. Så att jag får blötas själv. Det här luktar ju hundmat. Ja. Det är någon fisk. Det är antingen den där laxen eller så är det torskgratängen. Jag tror att det är laxgrejen. Vad fan hette den? Lax! Vad fan hette den? Lax och potatis och något? Kan du hjälpa mig? Jag vet, ja, lax rätt, potatis fel. Ja, men jag vet ju vilken det är. Det är ju bara en som var lax, eller? Jag vet inte. Ja, men då ska jag men fan det är dillrisotto med morot och lax. Ja, varför tog du den? För att jag vill inte ha den. Kan ni enas om att jag fick ett halvt rätt? Ja, nej, jag tyckte du fick rätt. Det var fick ju den du menade, ja. Okej, men vänta, är det min tur? Eller är det din tur? Nej, du ska göra dina 5. Okej, då är jag beredd. Den här såg jävligt äcklig ut. Den här tar vi. Varför väljer du de som är äckliga? Ja, men jag tror att alla är äckliga, gubben. Okej. Ja, men du skulle väl hålla i den? Ja, just det. Vart? Oj. Kan du ta det lite lugnt kanske? Ja, men den är ju... Vad? Ja, skitsamma. Vad händer? Det är en snedsked, det är en barnsked. Så du kan ju inte hålla den sådär. Nej. Nej. Så måste du ha den. Ja, jag är med. Är det här någon, du har inte öppnat någon hundmat någon gång? Nej. Men den här luktar verkligen identiskt som så här blöt hundmat. Jag vet inte. Jag passar på den här. Vad är det för något? Det är köttbullar med lingon. Det smakade inte, kan jag säga i alla fall. Absolut inte ens i närheten av. Det gjorde inte det? Nej. Okej. Då har du 1 rätt då. Ja, 1 av 2. 3 kvar. Okej, men då tänker jag att vi faktiskt tar den här. Du vill ha den? Nej, jag har ingen aning. Jag vet inte ens vad jag säger ja till. Jag tror att du... Ja, vi får se. Alltså, baby, jag är så svettig. Varför? För att jag är gravid. Okej, jag hör dig. Så. Och nu måste jag ta en sovpaus, för det där var det jobbigaste jag gjort. Du är som skalman. Skal. Ja, men då har du inte. Alltså, jag orkar inte. Jag har inget tålamod för det här.
Det här var ju någon puré. Mm. Kan det vara kiwi? Fel. Fan! Fan! Oj. Oj. Ja! Ja, det var äpple, apelsin och banan. Äpple, apelsin och banan. Mhm, mhm. Mhm, två kvar. Jajamän. Fan vad äckligt barnmat det här, Jonna, alltså. Är det så? Ja. Det här är värre än när du har för mycket krydda i maten. Alltså, är det någon som är sugen på den här? Jag vet inte ens om du ska äta den här, alltså. Var den gammal? Nej, den var inte gammal, men jag trodde det. Alltså, det luktade inte ens på skeden, liksom. Kalops. Du måste smaka den. Jag tror. Är det slutgiltigt? Ja. Vad fan är det här? Alltså, ät inte, jag blir så jävla äcklad. Ja, det är kalops. Var det rätt? Ja. Oh my god, jag är så jävla grym! Alltså, hade du tittat i burken så hade du aldrig skapat det där. Okej, två rätt och två fel. Ja, jag är jävligt nöjd, kan jag säga. Då kör vi en till då. Nej, då oh, det är knä! Ah! Ja, det är ju för att du håller upp och ner. Ja, men du ger mig skeden på ett jättesuspekt sätt. Nej, det gör jag inte. Okej, då tar vi den sista då. Yes. Mm. Den här, jag tror att du kan chansa rätt på den här. Mm. Mm. Får jag 3 av 5 så är jag sjukt nöjd. Alltså. Ja. Är det pasta bolognese? Nej. Vad var det? Det var macaroni and cheese. Det smakade inte det. Inte? Nej, då fick jag i alla fall 2 av 5 och jag måste ändå säga att jag är nöjd. Ja, men jag... Fy fan vad jag ser ut här under. Jag kan faktiskt säga att jag är stolt över dig. Varför gör man så äcklig mat? Kan man inte göra hemmagjord egen? Jo, jag har faktiskt tänkt att vi ska göra det, för att det här, det är synd om barnet om den ska behöva äta det här. Yes, då kör jag första. Då kör jag. Men gud, jag har ju inget luktsinne. Hur ska det här gå? Tar jag den här, här borta. Nej, det här är ju... Vänta. Jag har bara en näsborre som funkar också. Ja, vi väntar batterier till den andra. Den är slut på batterier, eller vad var det? Nej, jag är ju täppt. Okej. Okay. Det är täppt. Yes. Vad tror du det kan vara? Köttbullarna. Köttbullar. Det är fel. Det är lasagne. Då tar vi en till här bortifrån. Jag skiter i vart du tar dem, för jag minns inte ens vart de stod. Då kör vi den här. Den här tror jag att du kommer tycka om. Du är som en hund. På någon Batman när han ser någon suspekt nytt kött. Pasta bolognese. Fel! Nudlar, skinka och grönsaker. Mm-hmm. Nu då, Jonna, måste du sätta 2 av 3. Mm. För annars kan du bara hälsa hem. Då kommer inte ens få träffa Luna Bell framöver. Jobbigt. Okej. Alltså, vad sjukt vad lika de där smakade ändå. Tyckte du att de du smakade lika också? Ja, det gjorde de faktiskt. Så där, här har du pipan. Det här luktar jättegott. Luktar gott? Mm. Du har ju inte, du har ju skeden för sidan av näsan. Men jag känner att det luktar jättegott. Det luktar gott. Alltså, du är ju den fesigaste smaken jag sett. Men puré. Mm. Eller, ja. Är det kiwi-prén då? Är det ditt slutgiltiga svar? Ja, antagligen. Det är fel, det var ju din favorit. Päron, banan, yoghurt. Jag tänkte det är ju ingen puré, då kan du inte säga att det är en puré. Jag är ju yoghurt. Nej, jag var svävande på svaret. Jag bara, nej, du eller. Bara, ja. Och sen nej, jag sa eller. Och då fattade jag. Jag trodde att du skulle ha rätt då. För om jag säger att det inte är en puré. Ja, men det trodde jag också. Då men vet ju säger... du vad det är. Hade jag sagt att det inte var en puré, då vet ju du vad det är. Eftersom allt annat är puréer, men, eller mat, eller yoghurt. Då kan du inte säga ja på puré.
För det luktade ju päron. Absolut, Jonna, vill ha ett till försök? Du kan få 6 försök om du vill. Nej, det är, nej, jag är inte som du ska. 3 av 3 fel. Det betyder att har du fel på nästa så är det här redan över. Mm. Koppa. Men sluta. Här har du pipan. Den var läskig. Den här luktar firre. Luktar det firre? Ja. Vilken var det jag tog? Ja. Vad är det då? Jag tror att det är... skitäckligt i alla fall. Okej. Okay. Jag tror det är torsk. Är det torsk? Det är fel. Det är den du gav mig. Dillrisotto med morot och lax. Ah. Det betyder att du inte har ett jävla rätt rent och sagt. Det betyder att du är värdelös förälder. Och du tar vårdnaden. Yes. Mm. Är vi klara? Nej, du har en kvar. Ja, okej. Okay. Ah. Du kan få lite revansch. Man vill ju inte att du ska få sluta på noll. Det vore ju supertrist. Då har jag ju förlorat ärligt i alla fall. Det är ju mindre än vad det är. Men då ärligt. Jag vann är oavsett. Förlorar du på den här så hade du ändå inte kommit i fatt med den där bananen. Nej, jag menar inte bara över det. Jag menar överlag. Här. Men vad fan. Alltså. Så. Varsågod. Har du skitit på det eller? Ser du en sån där skit? Men fy fan, jag känner på lukten vad det här är! Vad är det för något? Jag tänker inte äta det, det här är jo. En jävla plommon! Nej, du måste smaka! Nej, det är plommonäckligt! Ja, jag tog bara den här bara för jävla som sista. Du måste smaka! Nej, jo, okay. Du är hård i magen, Jonna. Du är hård i magen. Okej, den var faktiskt ganska god. Var den där? Ja. Okej, du får vara 1 rätt tack vare den. Det, smaka? Nej! Ja, men ta lite bara. Okay. Den var inte så farlig som man trodde. Nej, faktiskt inte. Anser du att jag har vunnit med fusk? Ja. Okej? Okay? Då kommer du få ett försök till. Okej. Okay. Har du fel på det här så har jag vunnit ärligt. Ja, nej, så kan du inte säga. Kan du, för då har du fått ett jag ärligt försök till. Jag anser ju fortfarande att du har vunnit med fusk. Plus att jag faktiskt gav dig plommonen som är relativt enkel. Men det kan du ju inte, så kan du ju inte säga. Ja, men ja, det vet man väl inte. Jo, för man bara känner direkt på lukten till och med. Ja, det gjorde man. Vart är det då? Kan jag få skeden då? Ska du blanda 2 stycken nu? Nej, absolut inte. Nej, säkert inte det. Riley ville den här. Jag tjallade på den. Riley ville verkligen att du skulle ha den här. Potatismåsen. Fel kalopsen! Jag är vinnaren! Men det var det ju innan också. Du var ju vinnare innan den där också. Jag vill tacka alla er som har tittat. Jag vill tacka Riley som har filmat. Jag vill tacka min familj. Jag vill tacka alla mina vänner. Jag vill tacka alla för den här sjuka segern. Som verkligen gör mig till en bättre förälder. Och det känns skönt att veta det svart på fucking vitt. Så kommentera nedan. Vad är nästa challenge i att vara bäst förälder? Det bestämmer ni. Det är att föda ungen. Och då vinner jag. Ja, det där är lite fusk. Är det så? Har du skitit på dig? Ja, uppenbarligen. Nej, för fan vilken äcklig färg du har också. Nej, men tack så mycket för att ni kollade. Och som sagt, vi vet ju inte när vi ses här näst. Det kan lika gärna vara så att vi har... Att vi föder efter det här för att jag kanske sätts igång på grund av all den här skiten jag ätit. Nej, men som sagt, vi har ingen aning. Det kan vara så att vi föder mellan nästa video. Men som sagt, vi har en planerad livestream. På lördag den 6 oktober slår vi igång 08:00. Är du taggad, Riley? Sjukt taggad alltså. Det är vi också. Mm-hmm. Vilka grejer vi har. Ja, nu är det ju verkligen stor chans att det händer någonting. Och i den måste jag bara säga lite också att där tänker jag testa lite saker så här, husmorsknep för att sätta igång förlossningen. Så vem vet, jag kanske föder då. Yes, och Riley har med sig lite handskar och grejer så att han kan lägga ner kameran och förlösa barnet live. Vem som helst. Precis, ja, han har gått. Jag känner bara så här, vem som helst får göra det förutom du. Ungefär. Yes, men tack så mycket för att du kollade. Glöm inte att tumma upp videon så syns vi nästa gång. We fucking love you.
идти. И если ты все еще дышишь, значит включи заново. Чтобы звучало более пышно, пока адреналин не выжмет из тебя вышку. Пока дозрелые не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект. Найди эффектом фемик, лови эффект и пихай так. Наш диалект способен поломать твои извилины. Без стиля, без усилий, мы лишь вирус на любом носителе. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем. Ведь разум подчиняется звукам. И это мания, подобно настоящей магии. Кто разрывает от начала до конца твое сознание. One.